Jag är strax på väg hem från Bratislava och det ni ser breda ut sig här är floden Donau och hela staden. Och här har vi träffats för att diskutera tillsammans med länderna i det östliga partnerskapet hur framtiden ser ut för hela det här samarbetet. Och det har varit ett bra möte som, där vi har enats om att det är viktigt att behålla så att säga, ambitionsnivån för samarbetet med de här sex länderna, där ju tre av dem, Ukraina, Moldavien och Georgien, har så att säga, kommit längre än de andra. Hur vi ska se till att vara konkreta nog och ambitiösa nog på Riga-toppmötet. Så att det har varit inriktningen här och tycker jag ett enat budskap om att också konkretisera samarbetet väldigt. Det handlar ju om energi, det handlar om miljö- och klimatfrågor, det handlar om ekonomisk utveckling och så vidare. Så att allt det här plus att se till att man involverar medborgarna i respektive land på ett mycket bättre sätt, det har varit i fokus för våra diskussioner. Men jag är ganska nöjd. Jag tycker att det här har genomförts på ett bra sätt och jag hoppas att vi ska få med oss alla länder också på Riga-toppmötet.